på er. Är det rutin nu eller att vi börjar med att vlogga i badrummet? Idag hörni, så vaknade jag av mig själv. Vilket är helt liksom, det händer inte. Det här är liksom, wow. Alltså jag är ju som jag på de senaste typ, det senaste året. Alltså jag sover som en stock. Och jag är typ omöjlig att väcka liksom. Men idag så bara vaknade jag där vid 8. Och liksom grejen är att vi har ju liksom konstant byggarbetare utanför oss. Och vi har haft det varje dag sedan vi flyttade in liksom. Men jag har sovit igenom det varje dag. Så att det är inte riktigt så att jag vaknade för det liksom. Och hörni, solskyddsfaktor nu. Jag använder det varje dag i ansiktet. Detta är SPF 50. Det är så viktigt. Det är så viktigt. Och sen så har jag alltid värmeskydd i håret också. Jag lägger i det direkt liksom när jag har duschat. Men ni ska alltid följa med idag. Och jag tänker att jag ska försöka vlogga en hel del nu i sommar. Det är kul. Och idag ska jag faktiskt plocka upp en ny vloggkamera som jag har köpt. Jag har också beställt ett objektiv till, alltså så här, kameran, för att det ska bli vid vinkel. Men det kommer ta evigheter tills det kommer antagligen, några veckor. Så det går typ inte att sitta i mitt kontor just nu och sminka sig när det är så varmt, för att alltså solen går ju upp på den sidan, så att, oj, hallå. Så, solen går ju upp på den sidan. Och nej. Alltså det blir så varmt. Det blir så varmt. Och alltså mitt smink på riktigt smälter ju där. Så att new location. Nu har jag fixat mig lite granna. Och jag ska ta fram någonting jag på mig. Jag tänker jag ska på mig en klänning. Den här. Alltså hur fin. Jag kan ta och länka den i beskrivningen. Så då hörni, nu ska jag åka och plocka upp min kamera. Alltså jag är så taggad. Så jag ska ta och mecka lite med den när jag kommer hem och ställa in inställningar, så att jag kanske kan ta och prova den lite idag. Men jag är lite nervös för jag ska använda ett annat kort när jag betalar idag. Och jag vet inte om jag har rätt PIN-kod, så det hade ju varit pin. Om det är fel, det vill säga. Jag vill ju i sommar bara lägga upp massa vloggar, alltså vad jag än gör. Alltså så här, det behöver inte vara så himla avancerat liksom, för att jag tänkte att det kunde vara kul liksom, att ni får mysa runt med mig liksom, på vad jag hittar på liksom. Så att mitt önsketänkande är ju att jag kanske lägger upp typ 3 vloggar i veckan. För det var länge sedan jag verkligen så här hardcore vloggade väl på. Men sen så är det så att jag hittar på någon annan video, så lägger jag upp den också. Men om ni fattar liksom. Jag står här nu utanför butikerna. And let me tell you, it's not just me sitting here waiting. Det är massa som sitter och väntar i sina bilar på att butikerna ska öppna. Jag vet inte, jag tycker typ det är lite stelt att komma till precis vid öppning. När alla så här, har stått och väntat utanför och gå in. Jag tycker att det är lite stelt. Ska man vara en tönt och liksom sitta kvar i bilen i några minuter till? Nej, det kan jag inte göra. Nu har butiken öppnat. Alla väljer in. And me too. See you later. Så där. Here we have the camera. Då är det bara att åka hem och sätta upp den. Eller säger man, set it up. In English, you know. Det är nice, för att det här är en Sony kamera och jag har en annan Sony kamera sedan innan, så att jag har redan ett flertal batteri till det,
Så nu har jag ju massa batteri till den här kameran då. Eller massa ju typ, men ni fattar. Ja. Och jag har redan laddat dem under natten då, så det är bara att dra igång kameran, för det är, brukar generellt inte vara ett laddat batteri liksom när man köper en ny kamera. Kolla, jag har en kamera. Wow. Så då. Here we have the camera. Det vill bara öppna. Här har vi nå. Ooh. Här har vi den. Snygg. Och den här har ju då liksom en skärm åt sidan, medan min Canon har ju uppåt så här. Vad lätt den är. Eller den har inte batteri till. Ja, men det här kommer ju bli bra. Kommer jag gå här? Kolla, Kallis. Ja. Ja, ja, men då ska vi dra igång skiten bara. Nu ska vi se. Jag har ju som sagt redan laddade batteri, så den här sätter jag på laddning. English, yes. Where do I live? Oj, den är betydligt, alltså redan, alltså utan att ha en lins på, är den ju betydligt mycket mer utzoomad än den där. Alltså den här är liksom right up in your face liksom. Och den här redan är liksom mycket mer utzoomad. Fy vad nice. Ja, nu ska jag sätta mig och ställa in alla inställningar så som jag ska ha. Så kanske vi hörs sen när jag filmar med kameran. And we are live with the new camera. Hey, Kallis. Hey. Kolla. So pretty. Vad är klockan? Är klockan bara 10:15? Det känns som klockan är typ 3. Nu var ju för att du för en gång skulle gick upp tid. Jag vet. Vad ska man göra på dagen? Chilla. Jag ska följa med Carl till frisören idag. Du har tid klockan 1. Mm. Jag har längtat. Alltså, ska du klippa mig? Ja, men det finns ju inget bättre än en nyklippt. Jag ska snacka mig. Pojke. Nej. Jo. Dock, det är så lustigt för Carl insisterar på att åka 25 minuter en väg för att klippa sig. När vi, ja, bara på våran gata har vi 2 frisörer. Mm. Are you ready? Ja, jag är ready. That's awesome. Det är kul att se dem. Har du inte vatten? Nej, jag menar när jag redigerar bilden så. Jaha. Ja. Så ensam till dig. Usch vad varmt. Alltså mitt hår sticker rätt ut. Fan, ett ögonvitt. Det var 3 stycken. Mm. Blev det något snyggare? Oh ja. Så nice. Jag blöt håret. Nu är det lite lunch på G. Så vi ska åka till ett fik som ligger här i närheten. Och sen ska vi gå i parken där. Mm, så mysigt!
Vi har varit och gått runt i parken här i Ronneby. Och alltså varit så mysigt. Men oj vad varmt det måste jag säga. Och nu är klockan runt, ja vad är den, 3. Carlos har stuckit in på Pressbyrån och köpt glass och dricka. Jag tog en Calippo. Alltså oj vad gott. Sen ska vi ta helt enkelt och be oss hemåt. Och jag måste lägga mig i soffan lite grann. För man blir så himla trött av att vara ute i värmen. Och det är väldigt, väldigt kvavt. Nu ser jag att nu kommer han där. Så jag ska akklimatisera, som min pappa alltid brukar säga. För att sen åka till stallet senare. Oh. Tog du en korv? Ja, det ser ut. Tog du ingen dricka? Jo. Klockan är nu 8:15 och jag har nu börjat åka hemåt. Jag ser så mycket fram emot en dusch och läsk. Jag har cola i kylen. Så härligt. Men alltså det har varit supermysigt och vädret har ju varit helt fantastiskt. Vi var 4 stycken ekipage från stallet som red ut tillsammans. Det var en sån fantastisk känsla liksom när alla 4 ekipagen galopperade fram på liksom de här långa grusvägarna upp i skogen. Ja. Det var helt fantastiskt, så himla härligt. Och Memphis, han var ju så söt, för han var ju minst av alla och han ville vara i täten. Han var en riktig såhär racerräka. Och ja, han tyckte det var så kul. Han tyckte det var så kul och det var så gulligt att se. Men det är så roligt ändå, för att han, det var inte så att jag kände mig osäker, typ att han skulle sticka eller någonting. Han galopperade liksom jättesnabbt och så och var väldigt pigg, men han höll ändå, jag vet inte, det är svårt att förklara. Att jag kunde ändå ha lite lösa tyglar och jag visste ändå att det var fine liksom. Och han höll in lite, ja, ni fattar det, jag vet inte. Sen, alltså nu är jag, alltså mitt hår är ju hur svettigt som helst. Och det är så svårt liksom så här. Nu i och med det varma vädret, då blir man ju väldigt svettig och vill duscha. Men jag vill liksom inte tvätta mitt hår för ofta, liksom. Så det är lite så här svårt hur man ska göra, för jag vill heller inte gå runt med så här skitigt hår. En välbehövd dusch senare. Nu ska jag sätta mig på balkongen, dricka min cider och kolla på solnedgången och invänta, för vi har beställt max lite så här pommes, chili cheese och sånt där gött. Så ska vi sitta där ute. Så mysigt. Mm.